Du, nu ska du få lyssna på lite fin julmusik med Louise Hofsten och Arla Möller. Ja, hon är duktig. Det är hon verkligen. Verkligen. Ja, jul i folkton är alltså en tradition. Sjunde år tror jag de åker runt i Sverige och Norge. Och är det Louise Hofsten som är hedersgästen. Nu ska ni föra Arla Möller och Louise Hofsten. Och det är bara att njuta. Det är en ros utsprungen av Jeserot och stam, av fädren ren besjunken, den står i tiden fram. Hemlomma skär och bred med tiden kalla vinter i midnatts mörka tid. Och Jesus, de som klaga i denna jämrens dag, nu med din hjälpligt saka till faderns fröjdesal. Ja, i din faders hus låt oss dig evigt lova i sorglighet och ljus. Hemblomma skär och